Vi är ikväll mycket glada och stolta över att få hylla honom för milstolpen 400 spelade tävlingsmatcher i föreningens representationslag på här sidan som man passerade i och med lördagens seriepremiär av SHL. Vi välkomnar honom fram, mina damer och herrar, Patrik Norén. 400 seriematcher, tävlingsmatcher i Leksandströjan för Patrik Norén som ju var här som junior och nu är inne på sin totalt åttonde säsong i A-laget efter att ha kommit tillbaka efter två säsonger i just Skellefteå.